Ja, Anton, som man kunde läsa i veckan så får du nästan räknas till lite av en veteran i laget redan, framförallt i Champions League-sammanhang här. Vad säger du om den här matchen? Ja, det är väl ingen topprestation, samtidigt som det inte är någon katastrof heller. Vi håller nollan bakåt och det är väldigt viktigt till bortamatchen i och med att bortamålen räknas. Men det är väl det sista lilla framåt som saknas. Hur bra är Vilnius? Hur är de att mötas med lag? Kan vi jämföra många lag, alltså i Allsvenskan, hur de spelar. Ligger väldigt lågt, kompakt, jobbar för varandra. Sen har de några skickliga spelare offensivt också. Men det är framförallt ett starkt kollektiv. Vi har haft lite problem med den här sortens lag och möten upp sista tiden. Vi har haft svårt att göra mål. Vad beror det på? Jag tycker vi har gjort lite mål av ju, men vi släppte till lite bakåt. Och sån här match blir det väl lite andra prioriteringar. Speciellt kanske för en annan som ytterback. Man kanske tar ett annat utgångsläge i slutet. Man kan inte ösa på hur mycket som helst heller, för man vill inte blotta sig bakåt heller. Men det är väl lite olika aspekter. Det är svårt att peka på något särskilt. Jag hade ju en väldigt ung spelare i backlinjen idag med Frans där. Han sköt sig väldigt bra tycker jag. Det är ju också mycket rotationer på spelare. Hur påverkar det laget? Nej, som du säger, Frans gör en jättematch idag. Han är bäst i vårt lag tycker jag. Och kliver in som han spelat här i 20 år nästan. Så han gör en klockren insats och vi peppar honom mycket att han ska spela enkelt. Och kom väl in i det direkt och vann väl de flesta duellerna också. Så det är klart att vi har gått runt med mycket folk i backlinjen. Men som jag säger så, de som kommit in har gjort det jäkligt bra också. Vi har ju många chanser under matchen och haft de senaste matcherna också. Nu framförallt i andra halvlek efter att Sarna kom in också. Men det är den sista skärpan där som vad behövs för att komma tillbaka till det här flytet vi hade förra året när det bara satt liksom. Ja, det som du säger, det studsar kanske lite fel och något avslut så kommer en tå istället. Men det gäller inte att gräva ner sig för mycket på det och tänka efter för mycket. Det är 0-0 och det är ett okej resultat även om vi vill ha mer. Finns något specifikt du vill att hela laget eller du själv ska förbättra inför returen? Ja, det vill jag göra mål i sådana fall. Innan returen så har vi ju allsvensk match mot Örebro. Är det jobbigt eller är det bra med mycket matchning? Så här? Jag gillar det. Speciellt med tanke på förra året och att man inte tänka så mycket på matcherna som varit utan det var hela tiden nya uppgifter och vi känner att vi är bra tränade också, Jara och pratar för hela laget också, så jag gillar det när det är mycket matcher. Förra året var ju verkligen en saga, får man säga, med både guld och avancemang till Champions League. Men om du var tvungen att välja SM-guld eller Champions League-avancemang? Ja, det är klart att man vill vinna SM-guld för de har chansen till det nästa år också. Stort tack.